Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Erkomi, kontorsmöbelhuset, även för hemmakontor. Extra öppet nu i december. Råums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Karlstad Racket Center, tennis, badminton och squash spelar ni förstås hos oss. Karlstad Indoor Golf, älska golf året runt. Hockeytown, Elektra Lindblad och Autohallen Husbilar. Ja, då ska vi säga hjärtligt välkomna till ett extrainsatt hockeymagasin. Här är det, vi har hamnat i början på december här och ett lite speciellt läge. Thomas Rönnqvist, det har varit en speciell höst med matcher dit och matcher hit. Och... ja, jätteknepig höst har det ju varit och väldigt svårt för lagarna att liksom kunna förbereda sig för kommande matcher och sådär när det med kort varsel blivit, blivit uppskjutet och så vidare. Svårt med att kunna liksom planera sin säsong, så det har varit jätteknepigt och det är inte så lätt att läsa tabellen heller. Den haltar ju rejält fortfarande även om det har blivit bättre. Men hur gör man när man ska försöka att preparera dem då? Eller kanske ena veckan är en match i veckan, nästa är det tre och kanske ibland till och med fyra? Ja, men det är ju där som svårigheten är. Jag menar, man tittar ju, man gör ju en planering och ser man då att det blir kanske lite längre lucka till nästa match och så vidare, då kanske man lägger in lite hårdare träning för att leva på det lite längre då. Men och samtidigt tvärtom då, när det är tätt på matcherna, då får man dra ner lite på träningen och mer rehabba mellan matcherna och sådär och vila och ladda om liksom. Men störs det där för mycket så att man inte kan kanske bygga upp sig riktigt till de här tuffare matchperioderna som kommer, så det är klart att då det blir en helt ny situation och det kan bli lite ojämnt i laget liksom. En del är lite slitna, en del behöver träna mer och det är jättesvår situation här. Men det är ju lika för alla lag, så att det är det vi har sett på många lag här, till exempel Frölunda som har haft en riktig dipp. Ja, det så kan det ju vara, och de har ju spelat kanske full pott. De har ju spelat mest matcher och det är klart att förr eller senare så kommer det ju en liten dipp. Har man haft en bra period oavsett hur säsongen ser ut så det får ju alla lag, va? Så att det är möjligt att de efter en bra stark höst så har de dippat lite nu. Lördag kväll här, Degerfors klara för allsvenskan i fotboll. Stort grattis ska vi säga för det, men i samma veva så gör sig Färjestad utav med Mossik här, en back som kommer att flytta till Peking och man frigör lite, kanske lite möjligheter att göra något mer. Hur ser du på den grejen? Ja, jag tror nog kanske att mer att det berodde på att han levde inte upp till förväntningarna och säkert ingen billig spelare. Man försöker ha en hierarki i laget där de bästa ska dra laget och de blir betalda därefter. Gör man inte det då och det, man kanske sprider missnöje. Nu vet inte jag hur han har agerat, men en spelare som förväntas att spela mycket men det blir väldigt lite istid, det är ju oftast ingen glad spelare och positiv, utan då kan det ju också bli en belastning om det pågår för länge. De flesta lagarna har ju tungt med ekonomin för tillfället, men spelarna vill ju ha någonstans att spela, kanske inte kasta bort ett år av sin karriär och det så kan hända en del här. Absolut, så är det. Är du i hans ålder också, då ska du ju vara i dina bästa år, då måste du spela matcher. Och man bygger ju hela tiden för kommande säsong så att säga och för framtiden. Och så det är ju jätteviktigt att man får istid. Till veckan här då kommer vi att spela in ett rejält hockeymagasin, du och jag och Ragge. Och då kommer vi att gå igenom vad som har hänt under hösten så att, som kommer att bli aktuellt. Och framöver jul och tills det drar igång igen. Men nu har ju Färjestad ett speciellt läge här när man har fyra matcher på torsdag, lördag, söndag, tisdag. Tre borta här. Det är 12 poäng man spelar om. Den sista av de här matcherna är alltså tisdag den 15, nästa tisdag då, från vad vi sätter nu. Det här kan vara en vattendelare.
Det är ett väldigt tufft program. Önskvärt är ju att plocka lite poäng naturligtvis. Det är väl Linköping de har efter sig och sen så möter de lag som ligger... Växjö, Örebro och Rögle sen. Ja, och ska man vara med där i racet så får man ju inte hamna för långt efter naturligtvis. Så att det är ju... det får vi verkligen hoppas att de kan knäppa. Ett eller ett par av de lagen som ligger framför. Mm. När det är så här tätt så blir det en del sexpoängsmatcher och, mm. och så. Det är ju alltid, alltid viktigt att vinna av de lagen som ligger i närheten av sig själv. Ja, visst är det så. Det är jätteviktigt. Vi återkommer nästa vecka med ett rejält laddat magasin. Ja, det är vi. Mm. Och till er andra, ni vet väl att Glimt TV når cirkus 130 000 värmlänningar. Vi finns på Zappa, Telia, Kom Hem. Vi finns på sociala medier, Facebook, Instagram. Och naturligtvis glimt.tv där ni kan gå in och kolla på tidigare saker vi har gjort. Ha en bra dag nu så kan ni ses i veckan. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Erkomi, kontorsmöbelhuset, även för hemmakontor. Extra öppet nu i december. Råums maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Karlstad Racket Center. Tennis, badminton och squash spelar ni förstås hos oss. Karlstad Indoor Golf. Älskar golf året runt. Hockeytown. Elektra Lindblad. Och Autohallen Husbilar.